Då ska jag be att få hälsa välkomna till den här pressträffen som vi håller här idag i Skellefteå stadshus. Det är en av de uppföljande pressträffarna som vi har haft under hela hösten för att berätta om läget efter det stora varsel som lades i september. Med oss idag så har vi vår kommundirektör Kristina Sundin Jonsson och vi har med oss Ida Rönnblom från Arbetsförmedlingen. Och med det så lämnar jag över ordet till Kristina. Varsågod. Välkomna hit till årets sista pressträff här i Stadshuset. Och vi har ju också lite internationell. Welcome to the international media as well, even if you don't understand Swedish. Så sedan september så har vi hållit ett antal pressträffar för att berätta om vårt arbete, våra initiativ med anledning av det här varslet. Och arbetet vi inledde tidigare pågår ju fortfarande med full kraft från alla parter som är involverade i detta. Vi har ju som jag berättat tidigare inrättat en särskild organisation för det här och vi har ju deltagarna även där i länet från Region Västerbotten, Länsstyrelsen men sen också förstås Arbetsförmedlingen, Tillväxtverket och även Sveriges kommuner och regioner. Och en del i den här handlingskraften som vi pratar om är just det här att vara transparent och berätta precis om allt det vi gör. Så vi kommer att fortsätta bjuda in till pressträffar även under kommande år med regelbundenhet. Och det är ju för att media och allmänheten ska kunna följa vårt arbete. Idag så har jag två saker att berätta om. Dels en första utvärdering av resultatet av matchningseventen Meet and Match som var under oktober och november. Och sen kan jag berätta också om ett helt färskt beslut som handlar om att kommunen möjliggör att erbjuda ett antal språk- och introduktionsanställningar. I början av 2025 så kommer vi alltså att öppna upp för språk- och introduktionsanställningar som är riktade till EU-medborgare och tredjelandsmedborgare. Annonserna för det här kommer att gå ut redan på fredag. Och målet är att de som blir tillfälligt anställda ska bli anställningsbara. I första hand tänkte vi då kommunen men även hos andra arbetsgivare. Och den här nya tillfälliga anställningsformen den består av två spår. Spår 1 är en språk- och introduktionsanställning där anställningsvillkor och lön grundar sig på någonting som vi kallar för BA-avtal. Det handlar om särskilda bestämmelser för arbetstagare i arbetsmarknadspolitiska insatser. Och syftet är ju att stärka de här arbetstagarnas möjligheter att få en reguljär anställning som efterfrågas på arbetsmarknaden och förstås att minska arbetslösheten. Och eftersom de här anställningarna erbjuds då i första hand till EU-medborgare så är ju inte heller det här statliga försörjningskravet på 28 500 relevant i det här sammanhanget. Och en lägsta lön där enligt det här avtalet är 20 200. Spår 2, det handlar om en introduktionsanställning med krav på universitets- eller högskoleutbildning. Den riktar sig till EU-medborgare och tredjelandsmedborgare och anställningsvillkoren och lönen grundar sig där på ett särskilt avtal som förkortas till BAL som betyder bestämmelser för arbetstagare i arbetslivsintroduktionsanställning. Och det här är också ett befintligt kollektivavtal, ett yrkesintroduktionsavtal som syftar till att erbjuda just arbetslivsintroduktionsanställningar. Och här kommer lönen att vara högre än försörjningskravet då som jag sa som i dagsläget är 28 500. De här åtgärderna är ju någonting som har tagit fram gemensamt i den här särskilda organisationen som jag tidigare berättat om och som vi aktiverat under hösten. Och de som fullföljer anställningen inom något av de här spåren, de är ju förstås inte knutna till kommunen på något sätt utan de här kompetenserna kan mycket väl komma till nytta också då för arbetsgivare. Och vi tror ju att det här är en modell som vi kommer att kunna ha nytta av även inför framtiden. Finansieringen är ju då tänkt att ske via det här extra utjämningsbidraget som vi fått från staten inför 2025 just på grund av vår starka befolkningstillväxt. Det andra som jag tänkte berätta om idag är ju att vi jobbar ju för fullt med att följa upp och analysera de här matchningseventen Meet and Match som var i oktober och november.
Vi har ju skickat ut nu en uppföljningsenkät till de drygt 85 stycken arbetsgivare som deltog på de här eventen. Det skickades ut i förra veckan. Hittills har vi fått ungefär 31 svar. Det är ungefär en tredjedel som svarat hittills, så analyserna pågår. Därför är ju också underlaget just nu lite för litet för att vi ska kunna dra några reella slutsatser. Men man uppger i alla fall, de arbetsgivare vi har varit i kontakt med, att att de här i stor utsträckning har kommit i kontakt med personer som faktiskt har kompetens som de här arbetsgivarna behöver och som man tidigare har haft väldigt svårt att hitta. Intresset för arbetsgivarnas lediga tjänster har varit stort och de här företagen har också mottagit ett ökat antal ansökningar. Hos de 31 företag som hittills har svarat så har totalt cirka 100 rekryteringsprocesser där kandidaterna gått vidare till intervju eller längre påbörjats, och en stor del av de här processerna pågår fortfarande. Och flest rekryteringsprocesser har påbörjats i Västerbotten. Och anställningar har gjorts inom flera branscher, bland annat tillverkande industri, transport och logistik, men även IT-branschen. Exempel på tjänster som har tillsatts är industrielektriker, olika typer av operatörer, IT-administratörer, ett antal båtbyggare och ett antal busschaufförer. Och många av de som anställs hittills kommer från länder inom EU och en majoritet kommer från tredje land. Det stora antalet ansökningar kommer att ta tid att hantera för arbetsgivarna, och anställningsprocesserna de kommer att ta den tid det tar förstås. Och vi kommer därför att följa upp genomförda anställningar under mars och april under kommande år. Vi väntar fortfarande svar från de allra största arbetsgivarna som vi verkligen tror är i behov av de här personerna och som vi vet också kommer att kunna anställa flest av de här. Nu innan jul så kommer det även att skickas ut en enkät till de besökare som har varit på Meet & Match. Och den skickas också på mail till alla som hade anmält sig. Men kommer också att annonseras via våra sociala kanaler och i Welcome House nyhetsbrev för de som deltog också utan att de hade anmält sig innan. Och i den här enkäten så kommer vi bland annat följa upp om hur de har fått en ny anställning och huruvida de vill och har möjlighet att stanna kvar just i Skellefteå. Och ett mer detaljerat resultat från både arbetsgivare och besökare kommer vi att redovisa i slutet av januari. Och sen med ytterligare en uppföljning då under april månad. Till sist vill jag också nämna den uppföljande branschchefen igår med aktörer från branschrådet som Skellefteå kommun driver tillsammans med bygg-, fastighet och installatörsföretagen. Den förra träffen innan det var ju den 24 oktober. Och jag skulle nog säga att det här samtalet präglades av ett stort engagemang och resulterade i väldigt många konkreta förslag hur vi tillsammans kan möta utmaningarna och hitta lösningar för också de företag som har drabbats med anledning av Northvolts neddragningar. En sammanfattning från den här träffen är att det här branschrådet uppskattas. Det är liksom en arbetsmodell som vi även kommer att fortsätta med långt efter den här händelsen har hanterats. Och det handlar om att kunna ha liksom den här dialogen och skapa förståelse och hitta olika perspektiv för hur man ska kunna hantera svårigheter. Fortsättningsvis så diskuteras väldigt mycket om att företagen är intresserade av att veta vilka kommande upphandlingar är det, både från en stor del av näringslivet men även då från offentliga aktörer för att kunna vara med i det här rådande läget. Man säger också att 2025 kommer att bli ett tufft år. Och då är det också betydelsefullt att verkligen ge inspel om att de här olika typer av satsningar kommer att fortsätta. Gemensamt för oss alla, både kommunen och de här företagen från branschen, är just viljan att få ett startbesked för Norrbotniabanan. Så med detta så tänkte jag lämna över till Ida. Ja, tack. Jag tänkte börja där jag också har börjat de senaste tillfällena när jag har deltagit på de här presskonferenserna, nämligen att prata om hur arbetsmarknadsläget ser ut rent statistiskt. De senaste siffrorna som publicerades här för några dagar sedan visar på en arbetslöshetssiffra på 4,3% i Västerbotten, vilket är en höjning sedan föregående månad. Jämförbart med Norrbotten på 3,9%.
Det är fortfarande de 2 län som ligger lägst i landet. För rikets siffror är istället på 6,9% arbetslöshet. Om man sen bakar ner det till Skellefteå-siffror så har ju arbetslöshetssiffrorna höjts här markant den senaste månaden. De är nu uppe på 4,5% arbetslöshet och det var ett tag sedan vi var uppe på över 4% arbetslöshet i Skellefteå. Men det är ju fullt väntat. Det här var ju det vi förväntade oss skulle ske i samband med att många anställningar också tog slut här i slutet av föregående månad. Igår släpptes också de nationella arbetsmarknadsutsikterna från Arbetsförmedlingen och de regionala arbetsmarknadsutsikterna. De finns att läsa i sin helhet på Arbetsförmedlingens hemsida, men jag tänkte få berätta lite om vad som stod i de regionala utsikterna just för Västerbottens del. Det är ju en presentation över en bedömning av vad man tror kommer att hända på arbetsmarknaden från och med nu fram till 2026. Och arbetsmarknaden i Västerbotten har ju under flera år präglats av väldigt stora investeringar i den gröna ekonomin, det vet vi om. Och det har ju i sin tur lett till efterfrågan på arbetskraft och en stark sysselsättningsutveckling och kraftigt sjunkande arbetslöshetsnivåer. Och en förändrad befolkningsutveckling också där inflyttningen till länet har ökat markant och Skellefteå har ju varit verkligen en drivande del i det. Men under hösten så har ju denna positiva utveckling kommit av sig på grund av det stora varsel som nu vi står här utifrån. Så därför är ju osäkerheten rätt stor då det gäller den framtida utvecklingen av framförallt det som kopplas utifrån Northvolt och det som händer i det kringliggande samhället i det. Och det gör ju att vi förväntar oss att ha högre arbetslöshetssiffror under 2024, här i slutet av 2024 och definitivt under 2025. Men vi ska komma ihåg att det sker från en oerhört låg nivå. Vi börjar väldigt lågt. Det är ju fortfarande så att Västerbotten är ett av de län som har landets högsta sysselsättningsgrad och lägsta arbetslöshetsnivå. Men den stora osäkerheten i bedömningen måste man ändå stryka under. Därför att den framtida utvecklingen är ju helt avhängig vad som händer i utvecklingen i den gröna ekonomin i stort. Så. Som en del i detta med att hantera Northvolts varsel så har ju också Arbetsförmedlingen fått ett regeringsuppdrag att jobba med den europeiska globaliseringsfonden. Det är ju en krisfond som aktiveras och som vi söker hos EU-kommissionen för att kunna jobba med individinsatser, skräddarsydda individinsatser för de som har drabbats av varslet och underleverantörer direkt kopplade dit. Vi har pratat om det här tidigare också. Det som just nu är avgörande det är ju att få de människor som berörs och de människor som kan få ta del av stödet att faktiskt skriva in sig och registrera sig på Arbetsförmedlingen. I dagsläget har lite drygt 650 personer i landet registrerat sig. För här kan ju de här människorna finnas överallt. Underleverantörer kan finnas vart som helst i landet om man rör på sig och så vidare. Så det arbetet fortsätter. Och det fortsätter parallellt med att vi också då börjar möta upp dessa människor för att kartlägga och skräddarsy vilka insatser de behöver. Det kan handla om allt från utbildningar till stöttning via praktiker till andra delar som man kan behöva för att helt enkelt komma vidare och komma i egen försörjning igen. Fonden är ju dock utformad så att man omfattas i 24 månader av den. Så det betyder att även om man idag kanske inte känner att jag är betjänt av att få stöttning av den här fonden så vill jag ändå skicka med att det är oerhört viktigt att registrera sig på Arbetsförmedlingen. Därför det kan ju komma om ett år igen när jag har funderat en sväng till och funderat på att jag behöver den här typen av insats. Eller jag vill ha en stöttning då det handlar om exempelvis starta eget och så. Och då kan man få det även då. Så därför så kvarstår uppmaningen registrera er. Och som ett led i det, att få så många som möjligt att faktiskt registrera sig så har vi på Arbetsförmedlingen och tillsammans med Statens servicecenter försökt sträcka ut en hand, nå ut, vara behjälpliga med att också hjälpa till att skriva in de som kanske känner sig otrygga i den processen. Det har inte varit en jättestor efterfrågan på det, ska vi erkänna. Men
Då ser vi ju istället att det har funnits ett väldigt stort digitalt kunnande att faktiskt kunna göra det själv. För det här kan man göra på egen hand via sin dator. Så det tyder ju också på en digital mognad i den målgruppen som vi efterfrågar. Men medskicken är som sagt att det är väldigt svårt att förutspå hur arbetsmarknaden kommer att te sig 2025. Vi kommer att ha högre arbetslöshetssiffror, det tror vi. Men vi startar från en väldigt låg nivå. Men det jag också har tryckt på tidigare, registrera du som är berörd, registrera dig på Arbetsförmedlingen. Och du som vill anställa, registrera dina lediga tjänster på Platsbanken. För det underlättar också, framförallt om du vill anställa någon från tredje land. Tack! Och om vi ska summera den här presskonferensen så har just Ida Rönnblom berättat om arbetslöshetssiffror och den osäkerhet som råder med dem även inför kommande år. En stigande arbetslöshet ser vi ju nu, men från redan låga siffror. Vikten av att registrera sig, både som arbetsgivare och arbetssökande hos Arbetsförmedlingen. Sen har vi också berättat om 2 nya former av introduktion för introduktionsutbildningar kopplat till språk. 2 spår som vi har berättat om. Den ena är kopplat till EU-medborgare och den andra kopplat till både EU-medborgare och tredjelandsmedborgare. Och de här tjänsterna kommer att börja utannonseras redan på fredag. Vi har också kommunicerat vikten av att faktiskt kommunicera de olika satsningar som pågår, inte minst för näringslivets del. Det är ju en av den input som de gav i det här branschrådet. Och vi har också berättat lite grann om den analys som har skett från de här matchningseventen. Många rekryteringsprocesser pågår. Vissa delar är inte klara, så här kommer vi att kunna lämna mer information både i januari och så sen senare i april. Och med det så avslutar vi den här presskonferensen. Tack så jättemycket Kristina och Ida. Och då har vi möjlighet till enskilda intervjuer för media här på plats, men också för media som följer via länk. Och då finns kontaktuppgifter i pressinbjudan som är utskickad. Tack så mycket för idag. Tack.